Det är en etta på 27 kvadrat. Nej. Ja, vi får se. Har du av möbler eller har du? Jag har lyckats. Då fick jag plocka fram dekoratören med mig. Ja. Och hade jag haft en förborgen då kanske jag köpte allt. Det känns som ett hem som bara krymplätter. Jag fick med mig mitt matbord och finnas på. Och det som skulle vara sovankåk så har jag... Jag har faktiskt fina hatthyllor på skohyllor. Ja. Och så hänger alla kläder i märget. Ja. Så jag är jättenöjd. Nej. Luca's coming to sign another paper. I'm just shocked. What? No, I told you about the loan thing. Yeah. No, now he's biking here to make me sign out. Oh. Okay, but what is this like? He's why can't you do bank ID signing? They want the contact print and then you have to send it back. They check it, they send it back to the foreign ink. They check it. It's like never ending in the world. But like, why not digital? I don't know, it feels like Italy. It's strange. I didn't even know that it's possible to sign off. Okay, all of you.